Nu kommer vi till det allra bästa. Det är serummaskaran och jag lovar, alltså lovar er att detta är det bästa. Alltså det bästa sminkwise som har hänt mig. Ni kommer få se. Men det är alltså serum och mascara i ett. Så det är vårdande samtidigt som det absolut bästa. Första gången jag testade, min första reaktion var inga klumpar. Alltså ingenting. Det är omöjligt att få till klumpiga ögonfransar med den här produkten. Jag ska visa. Så här ser borsten ut. Kolla. Alltså kolla. Såg ni hur den jobbar? Alltså det är helt... Det är helt galet. Och det bästa är... Sen dag ett när jag har börjat använda den här mascaran har jag för första gången fått kommentarer och så här: gud, dina fransar, vad har du gjort någonting? Har du gjort en lash lift? Jag bara, nej, det är this little magic thing. Och nu känner jag så här: vad ska jag satsa på? Jag behöver en grej. This. Alla dagar i veckan. Jag hoppas att ni gillar att göra er redo tillsammans med mig och få se min sminkrutin. Det här är min complete look tillsammans med Tint of Norway.